Man kan inte bestämma saker och lägga fast det. Du kan inte bestämma saker och lägga fast det. Jag var i teatern i 100 år. Sluta nu. Det är ingen process. Jo, visst är det process. Men då kan det inte vara skolan. Man har utsläppt, grabbar. Vad gör du? Du, jag kommer inte imorgon. Jag kommer inte imorgon. Men det är galet för fan. Alla.